såklart 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet mitt i banan nummer 4 Jundin Face, längre ut nummer 6 Novell Isabel. 6 Novell Isabel tar hand om ledningen för Jundin Face. Som tredje häst är Isa Greenwood på dennes utsida 2 Chili Choice C. Som femte häst Thomas Dahlborg tillsammans med 5 Elka FB. Det bakom 9 Dollar Laser. 6 Novell Isabel, Giuseppe Lobrano leder, kommer strax upp till passering 500 meter. En kilometer tid vi passerar, en tid vi passerar på 1:14,8. 50 invändigt för 8 Judy Tilly to Face, då är det 2 Chili's Choice C som trycker sig till ledningen med 1500 meter kvar till mål. Har vi ledarskifte, Manny Börjesson och 2 Chili's Choice C leder. Som första stjärna spår då nummer 9 Dollar Laser. Andra utvändigt för 3 Osanna Starline. Som nu får tredje utvändigt, fjärde utvändigt då för 11 Push Shopping. Samtidigt som 4 Jundin Face och Stefan Persson lyfts ut som andra häst i andra spår. 1000 meter passeras på 1:15,9 med 2 Chili Choice C-ledningen. Dollar Laser på utsidan, Novell Isabel i rygg på ledaren, tredje invändigt för 1 Isa Greenwood. Andra utvändigt för 4 Jundin Face. Tredje utvändigt för nummer 3 och Sanna Starline. Fjärde utvändigt 11 Push Shopping. Fjärde invändigt 9 Elka FB. Femte invändigt 8 Utility Face. Då är 11 Push Shopping som anfaller via tredje spår. Samtidigt som vi når 1500 meter på 1:16,3 med 2 Chili Choice C-ledningen. Fram som första häst till spår 4, Jundin Face som nu finns utvändigt. 2 Chili Choice C, galopp kort sådan för 6 Novell Isabel. Som tredje häst når nummer 11 Push Shopping. ...300 meter kvar till mål för Chili Choice C som har en längsledning till nummer 4 Jundin Face. I tredje spår anfaller vår nummer 11 Push Shopping. Galopp för 6 Novell Isabel med det bakom 3 och Sanna Hornline. Chili Choice C leder. Mitt i banan kommer nummer 11 Push Shopping. 2 Chili Choice C, 11 Push Shopping som lägger in överväxt i sista biten. Untersteiner igen, Push Shopping. Diskvalificerad nummer 6 Novell Isabel. Saturday, and the manager gives me a smile, 'cause he knows that it's me they've been coming to see, to forget about life for a while. Då har vi resultat lopp 2. Här segrar nummer 11 Push Shopping med Peter Untersteiner. Tvåa nummer 2, Chili Choice C, Manne Börjesson. Trea nummer 3, Osanna Starline, Jan Hansen. Preliminär segertid 15:07.
Peter Untersteiner vinner med Push Shopping, som har en grym stamtavla och hade grym fart sista biten. Sen vet jag inte hur vi ska göra det här, för det verkar som man inte får prata med samma mikrofon enligt svensk travsport. Så vi får väl göra så att Peter berättar lite om Push Shopping, så säger jag vad han säger. Jo, hon var ju väldigt fin som tvååring och bra på 17. Och jag trodde det var min bästa treåring i fjol. Så gjorde hon två starter och funkade ju inte alls egentligen. Och nu har hon fått 10 månader och repat kroppen. Och nu är hon som jag önskar att hon ska vara. Han säger att Push Shopping var en av de bästa i stallet förra året. Hon trodde väldigt mycket inför hennes treåringssäsong. Två starter gjordes, sen har hon fått repa sig lite efter det. Och nu funkar hon som hon ska. Vad är det när resten har då? Ja, hon har ju härlig talang för att vara lätt och fin i steget och hon har ju mycket spännande säsong framför sig. En härlig talang och lätt och fin i steget som har en spännande säsong framför sig. Du vann förra loppet också med Victorious Wine. Vad säger du om den insatsen? Ja, han är väldigt trög, men han gjorde ju vad han skulle. Så han det har inte klickat till riktigt än, men det är bra att han vinner ändå. Mm, grattis! Och Victorious Wine som vann V4-1 är en väldigt trög häst som gör ändå det han ska. Du har inte riktigt klickat till än och då är det ju ännu bättre att han vinner. Så en dubbel så här långt för Peter Untersteiner.